Hej och hjärtligt välkommen till en helt ny video. Jag är fortfarande lite förkyld, men det spelar ingen roll. Vad ska vi göra idag? Ni har säkert redan läst titeln. Jag har varit utmanad av Sampe V2 ännu en gång. Förut när han utmanade mig så utmanade mig i att dricka cheeseburger. Och det slutade väl ganska dåligt. Och den videon kan ni hitta i beskrivningen om ni har sett den. Men jag tror att det kommer bli enklare idag. För idag ska vi dricka nuggets. 10 stycken nuggets, jag har 11 stycken här. Men jag lägger i allihopa. Och med 4 deciliter vatten tror jag, eller 3 deciliter. Så jag häller i lite vatten bara. Sen är det bara mixen och sen är det bara dricka liksom. Jag har med mig min hink och allting, för jag tror att jag kommer spy. Sampe, om du kollar på det här, jag vet inte om du utmanar mig i att bara dricka nuggets, eller om jag ska äta 100 nuggets också, eller försöka äta. De är fortfarande lite varma, de är från ugnen. Det här är inte liksom donken nuggets, men det är liksom nuggets som smakar exakt likadant. Och jag har inte spytt på väldigt länge. Eller jag spydde lite i beerpong-videon för typ 3 veckor sedan. Men det är, sen har jag inte spytt så mycket. Så jag tänker vi gör så här, för att min mixer är så svag. Så tänker jag att det kanske blir enklare om vi delar på allt. Jag är sugen på att göra det här. Jag tror att det kan bli väldigt roligt. Nu får vi hoppas att min mixer pallar här. Och som ni ser, även om ni ser, det blir immigt här i. För de är varma alltså. De är inte ljumna alltså, de är varma. Så det blir en varm milkshake, eller inte milkshake då, men det blir en varm drink. Så där, så flyttar vi på den här, oh jävlar, flyttar vi på tallriken. Ah, doftar ju nuggets liksom. Jag kommer hälla upp allt i mitt fulla glas, det var länge sedan jag använde det här. Vi häller i lite vatten, det var 3 eller 4 deciliter och jag vet inte hur mycket det är. Så jag bara häller på, oh jävla fan. Ja, nu hamnar jag typ hälften utanför. Vi tar lite till här. Det där borde räcka. Och det sista vattnet kan man ju dyka upp. Jag är nervös, alltså det är liksom, nu ser det ju gott ut, det är ju liksom vatten med nuggets, men alltså den är alldeles varm. Här är det 11 nuggets, det skulle vara 10 men jag la in en extra för jag gjorde en för mycket. Men 11 nuggets och lite vatten bara, och sen är det bara att dricka skiten. Nu mixar vi. Åh, fy fan. Åh, crap. Just nu ser det ganska nice ut, det ser ut som en ganska sketen milkshake liksom. Sådär, nu borde den vara färdig. Åh fy fan, den är alldeles ljummen. Ja. Fy fan vad jag kommer spy alltså. Doftar nuggets. Och konsistensen är ju, den är helt okej. Vi häller upp här, om det går. Och fy fan alltså. Där är lite bitar kvar fortfarande. Det blir ju tjockare och tjockare liksom. Hur fan ska man kunna dricka det här? Skulle haft bestick nu för att få ner det här sista. Får väl använda fingrarna. Åh, det är som mannagrynsgröt eller havregrynsgröt. Som ni ser, det rinner ju knappt. Ser du? Det rinner ju inte. Jag kan hålla så här länge som helst. Det händer ju inte ett skit. Hinken måste ju vara redo liksom. Nu är det väl bara att hugga in helt enkelt. Den är varm alltså. Och det doftar bara nuggets. Så jag tror inte det är någon fara. Ta jävligt lång tid innan den kommer ner. Fy fan, det var inte jävla gott alltså. Jävligt gott. Det är som gröt med kycklingsmak. En jävligt förstörd kyckling. Okej. Jag fattar inte vad som är grejen liksom. Det är bara vatten med nuggets. Men att dricka det, alltså, det blir helt annan grej. Smakexplosion. Det är kämpigt, det är det. Jag börjar mylla nu på riktigt alltså. Fan, det är mycket kvar också. Tar jag aldrig slut. Här var någonting nytt. Ska bara se om vi kan få ner det här på något sätt. Där, nu jävlar. Där. Åh jävlar. Som jävla kycklingpuré alltså. Där. Det är supergott. Oj, jävlar! Ja, det är cool känsla. Det är superkul där. Nej, men fan, det var kul. Det var lite bättre än cheeseburger milkshake. För där är det ändå fler smaker liksom som kommer in och mixas och så. Nej, men det var roligt. Så tack som fan för utmaningen i alla fall. Sjukt kul. Hoppas att ni gillar den här videon. Gör ni det, tumma upp den. Prenumerera. Släng med en kommentar. Skriv vad jag ska göra nästa video. Skriv vad jag ska dricka nästa video. Jag kommer dricka barnmat om någon dag. Antingen imorgon, det måste bli imorgon för annars blir de liksom gamla och sådär. Jag kommer dricka dem imorgon tror jag. Jag vet inte när den videon kommer. Men skriv vad jag ska göra nästa video helt enkelt. Det kan vara vad som helst. Och tack så fan för att ni har kollat. Och ja, fan, vi syns i nästa video. Tjena, hej, läget. Allt för konsten. Då var vi klara för idag då.